mycket brett utbud och man hittar typ, ja men det finns ju allt här. Jag får prata runt lite och de har gett mig väldigt mycket information. Så nu är det lite klarare. Här får man massa inspiration. Det är så mycket folk att prata med och alla, de känns väldigt givmilda. De vill hjälpa en att hitta någonting. Och jag själv har varit på sådana här mässor och fått ut mycket av det då. Också kunnat träffa de personer som liksom har det yrket som man är intresserad av. För att kunna välja och välja bort. Det tror jag är bra. Jag tror det är så bra att sådana här platser, mötesplatser finns där man kan blanda allt och prata med allt. För då kan man verkligen, verkligen jämföra. Man kan se att framtiden är bred och det finns mycket att göra här i livet. Det är ett bra ställe att komma till för man får reda på massa olika nya saker som man kanske inte har tänkt på innan. Det finns inget bättre än att prata med folk som faktiskt går på högskola och går igenom det jag kommer göra. Jag skulle verkligen rekommendera folk att gå på den här mässan. Det hjälper jättemycket.